Sverige är det ofta svårt att lära känna sina grannar och en undersökning från SIFO visar att ungefär hälften som bor i lägenhet inte har kontakt med de andra som bor i byggnaden. Och 97% av svenskarna säger att de vill ha kontakt med sina grannar. Så jag tänkte ta reda på hur man gör det. Sverigekurs. Och var det bättre förr? På det svenska sättet. Jag ska nog ringa någon och ta reda på hur jag lär känna min granne. Du, jag håller på med ett avsnitt om att lära känna sina lägenhetsgrannar. Och jag tänkte fråga dig, tycker du svenskar kan bli bättre? Kan det vara lite tyst där ute? Skulle jag kunna ringa upp dig om typ 5 minuter? Ja, bästa. Yes. Tja, sorry Anna. Jag tänkte egentligen bara fråga dig. Du verkar ha bra koll på det här med grannar. Jag håller ju på och försöker lära känna min granne i mitt trapphus som jag aldrig pratat med förut och aldrig sagt hej till. Hur tar jag kontakt med den här grannen? Exempelvis har ni kanske några städdagar inflammerade i föreningen när du bor i förening, eller har ni någon aktivitet gemensamt, eller att man bara så fort när man kanske ser någon eller möter någon i trapphuset så är det ju ganska lätt att faktiskt bara säga hej. Bara titta in i personen, le och säga hej. Ja, så kör på. Kör på. Jag ska tänka på det. Dörr öppen. Hissen går ner. Dörr stängs. Så fort när man kanske ser någon eller möter någon så är det ju ganska lätt att faktiskt bara säga hej. Bara säga hej. Bara säga hej. Bara säga hej. Hej. Hejsan, hej. Efter man har börjat att säga hej till grannen och fått den här hej-relationen eller hej-förhållandet. Man bara säger hej, men inget mer. Hur tar man det vidare? Man får utgå lite från vad är det jag vill att de i mitt trapphus ska göra. På vilket sätt vill vi lära känna varandra bättre. Det kan ju vara att det blir ett långvarigt elbortfall eller att vattnet försvinner. Då är det ju väldigt bra att veta vilka personer är det som jag har närmast runt mig. Och hur kan vi hjälpa varandra om det skulle behövas. Verkligen. Jag ska tänka på det. Bara, kanske kallprata lite med grannen och småprata lite. Och kanske vi lär känna varandra på det sättet. Det låter som en jättebra start. Hej! Hej Stina! Hej Liban. Hur är läget? Ja, men det är bra. Nej, fint att höra. Hur är det med dig då? Det är bra. Lång dag bara på jobbet så jag är lite trött. Ja, det förstår jag. Men som tur är det fint väder ute. Tycker du? Ja, inte jättefint. Men vad ska man säga? Vi bor i Sverige. Det är någon granne. Jag vet inte du, men det är någon granne som har en hund som har alltså väckt mig jättemånga gånger. 4:e våningen. Felix. Felix? Ja. Det är Felix som styr och skäller. Kväll efter kväll och natt efter natt. Verkligen. Eller får man ju helt enkelt sätta upp en lapp. Tycker du? I Sverige har vi något som jag kallar för lappkommunikation. Och det är ett sätt att kommunicera på med sina grannar utan att någonsin behöva träffa dem. Kolla här. Har vi till exempel någon som har tappat bort sina cykelnycklar. Och här har vi en granne som klagar på att någon borrar 10:30 på en onsdag. Och det här kan vara effektivt om man vill hålla lite avstånd från varandra socialt eller undvika konflikt. Men det är inte så bra om man vill lära känna sina grannar, tycker jag. Trevligt att prata. Kul att se dig. Hej, hej, hej. Kallpratig.
Det finns forskning som visar att i områden där man har en ganska stark gränssamverkan, det gör också då att man kan återhämta sig lite snabbare vid en kris. Så min rekommendation är verkligen att man försöker lära känna sina grannar. Och det handlar inte om att man behöver bli goda vänner, utan det handlar om att man kan säga att hej, man ses i trapphuset. I Sverige så är många av oss väldigt självständiga. Och man har ganska hög disciplin. Men det får inte heller bli på bekostnad av gemenskapen. Hej Stina! Ja, men hej, Oj, du har storhandlat. Hej. Ja, det har jag. Det är tungt, låt mig hjälpa dig. Ja, okej då. Hej, vad tungt. Vad ska det bli? Jag har varit och handlat. Jag ska laga en skinkstek, en fläskasteg som det heter på danska. Fläskasteg, låter jättegott. Har du ätit den någon gång? Aldrig. Nej, men du kan väl följa med hem då? Och käka middag? Ja, men vad kul. Jättegärna. Ser ni, det är inte så svårt att lära känna sina grannar och jag tycker att det är ganska viktigt. Jag hoppas ni fått några tips. Ses! Stina, vad sa vi? Vilken tid? 7:00. 7:00. Är du välkommen? Behöver du hjälp att laga? Nej, så ung kille som går till gamla tanter och äter mat. Nej, säg inte sådär. Kommer aldrig känna så här för någon annan än dig. Varje gång jag bak på dig, jag tänker vilket kap jag